Så. Då kör vi. Lite Overwatch, tänkte jag. Vänta lite. Så. Nu kör vi. Så. Kör vi. Seria. So. Together, we are strong. I'm not one for standing around. Get behind. Enjoy the quiet while oh. Deep. Kör vi. Enemy seen. Så bra där. Now see what I can do. Redan fäll 5 eliminations. Kör nu! Get on the objective.
My will is unbroken. It's high noon. Need healing. Brother. Enemy seen. Alla. Temporary setback. The objective is mine! Join me if you will! Oh, Rowan is done left. Okay, Ron. Ron. Empty your mind. Focus on the task at hand. Mercy, what y'all do? Do
Let us rid ourselves of these unwanted guests. Varför? Ultimate is ready. No one can hide from my sight. I will not waste this chance. Varför? Jag frågar mamma. Kan jag ringa till alla länder i hela Europa utan att det kostar? Poänget. Ja. Jag kommer då. Ja, men det är ju det jag gör. Ja. Filip. Ja. Det gick bra. Kör. Jag är total. Just det, jag skulle gå. Ta där, tire league. Där är jag, såklart. Nej, jag är silver. Ja, nu vi går och tittar på leaderboard. Där är han. Japp, han är just nu den bästa i världen. Se om vi kan hitta honom. Var bara där första. Ja, men kaffe, han är just nu den bästa i världen. Ja, men vi kör Total May. Ja. Welcome to Hollywood.
prepared to attack. So. Select your human. Där har vi D.Va. Headshot. Something tells me this movie's gonna bomb. Attack commences in 30 seconds. Snälla. Humanity is disorder. You go, I got to kill you. Fire at will. I will shield you. Varför just jag? Death is an illusion. I've got you in my sights. Nej. Everything can be hacked, and everyone. Someone find their teleporter. ¿Qué tal?
Varför? Og að þetta ekki grá. Og að þetta ekki grá. Anna. Anna. Var det lett efter? Jag vet inte. Nej.
not falter. I get him. Du, din röst är låter jättekonstig. Vadå? Jag pratar så här. Nej men allvarligt, det är någonting med ljudet. Vad är det? Det är någonting med ljudet. Vänta, vänta lite, jag lägger på så här ringar dig igen för det låter jättekonstigt. Hallå? Hej. Hur är läget? Det är bra. Vad gör du? Lägg av. Sa du? Jag bjuder in min kompis i Skype. Ja. Bra. Ska vi köra Overwatch? Kanske sen. Okej.
Tjena. Tjena. Hur är din riktiga röst? I've got you in my sights. Vad är min riktiga röst? Sa du? Vad är min riktiga röst? Är det? Ja, det är det. Varför mobbar du min röst för? Det gör jag inte, men... Jag kan bli ledsen. Det låter väldigt konstigt. Det låter väldigt konstigt. Så där låter. På dina streams låter du inte så där. Nej, men jag har clowntis på mina streams. Det har jag ingen. Men nej, jag ringer upp dig så här. Okej då. Hej då. Kör Isak. Jag vet inte. Jag känner för det, vet vad jag ska köra. Säg vad jag ska köra, så kör jag det. Ska köra Payday, något sånt, något annat spel eller vad vill du? Vad ska jag köra, Isak? Isak. Play. Maps. Nej, det är inte någon varning. Traveling to Dorado. Japp, det var den här. Är det här? Japp, det är det. Nej!
Okej, okay, jag kör en vän. Limited rule, som du ville. Nöjd. Prepare for battle. Select your hero. Det är klart Genji. McCree, okej? Ja, smile eller ja, typ någonting sånt face. Oj, jag ser han. Veva! Prepare for battle. Select your hero. Okay, Chevy. Yes. Score 1-1. Prepare for battle. Select your hero. Jag vet inte. Jag tror visst att han kommer ta sån bra. Okej. Okay. Translocating. Be right back. Miss me? I'm out of here. ¿Qué tal? Nej! Jag såg ju liksom den. Let Widowmaker. Isak, är du fortfarande ens inne? Isak, är du fortfarande inne? Ska vi göra det? Nej. Nej! Prepare for battle. Select your hero. Oh. Rodog.
Jag har inget skin än. Jag har inte funderat på det, tyvärr. Ja, men kom igen. Nej! Jag suger på detta, eller hur? Lätt, Junkrat. Let the junkies. Varför har du ens den där bilden? Yes! Perfect också. Perfect på det också. Men vilket skin han har. Nej! Du visste inte ens vad han är, eller jo, du visste det. Men det är bara tur där. Jävla gris. Isak, kommer du in och spela lite? Ska vi köra tillsammans? Kör komp då, det är klart. För lyssnar du kan inte köra. Ska vi? NVN. Så. Okej då. Jag själv. Ja. Score 2-0. Prepare for battle. Select your
Smash. Jag kör Star Wars Battlefront, ja eller nej? Men håll käft där ute. Ska jag? Ska jag köra Star Wars Battlefront? Eller vad ska jag köra för något? För jag har slut på idéer. Jag har totalt slut på idéer. Okej, då kör jag. Ultimate is ready. Yujin no kei wo kure! Jag kör lite Payday. Så sen så ska Steam vara så okej då, Steam, då får ni vara så, så går jag bara in på Payday genom skrivbordsväg, eller ja, skrivbordsvägen eller vad man vill kalla den. Steam, det är inte min favorit. Payday 2. Så. Jag vet att det går väldigt högt nu. Jag måste klicka mig igenom det. Så. Kör vi lite. Nej, inte quick play. Vi ska köra. Vi ska gå in på crime net. Har de någon panic room? Nej, absolut inte. Safe house raid? Nej, jag hatar den. In game.
Ska vi testa. Se vad det är för något. Har jag gjort någonting dumt nu på mitt OBS? Nej. Ja. Fixat det klart. Jag fattar inte varför Pedro ska göra sådär. Så. Okej. Och så stängs det av. Perfekt. Yay! Ja. Men då vet jag inte vad vi ska göra. Vi kanske bara... hej då. Ctrl-C. V. Nej. Bara inte. Nu måste jag. Nu ska jag inte streama mer. Hejdå.